Tack Sascha, då ska vi be Sandro komma också. Och då ska vi öppna för diskussion. Och jag ska försöka vara så lyhörd som möjligt inför de som vill ställa krav och ställa frågor, och vi har redan några. Tack för en väldigt ärlig presentation. Du pekar verkligen på brister, luckor i dagens finansiella värld. Jag träffade för inte så länge sedan en ung ledamot av det brittiska parlamentet, Westminster. Nyvald Tory-medlem. Och det var på en konferens kring den här typen av frågor. Och han hade en bakgrund i den finansiella sektorn. Och han sa till mig att orsaken till att det är så lite debatt, det är att det är max 5 ledamöter av det här parlamentet i London som förstår hur den finansiella sektorn funkar. Så man vill inte ställa frågor, man vill inte komma med inlägg, för man kan så lätt göra bort sig. Va? Så det skulle vara den första frågan till er två, och det, kanske få ett svar av bägge två. Alltså, vad kan vi göra? Alltså, det är inte bara utbildningen av ekonomer som behöver förändras, utan så länge vi i samhället vet eller kan eller förstår så lite av det här, och systemet är så komplext, så är ju förutsättningarna för diskussion både bland beslutsfattare och politiker och bland allmänheten, och det där hänger ju ihop, den är ganska liten. En kommentar till det. Men då får vi bolla den här då. Har du en, du där var nere, har du en handmick till? Är den med nu? Nu är den med. Ja, så där. Det går att lösa. Jag tror man måste fundera lite på hur man ser på den finansiella sektorn om man tänker på det. Därför att jag tror egentligen alla är helt överens om att det är helt omöjligt att ha någon djupare förståelse utav den finansiella sektorn idag när det gäller vilken liksom, så att säga, modus operandi de har, va? Och det visade ju hela finanskrisen. Alltså, så fort man hade upptäckt det här med subprime-marknaden, då, alltså bolånemarknaden som var till då mindre kreditvärdiga personer, att den kollapsade, så bröt förtroendet fullständigt samman. Och det var ju därför att alla misstänkte, vi vet ju inte vad vi håller på med. Vi vet inte vad vi har i källarvalven. Då är det såklart att grannen inte heller vet det. Va? Och då var den här interbankräntan, det vill säga räntan lånar mellan bankerna, den gick ju skyrocket och hela systemet kortslöts. Va? Och jag tror att det där är ett fundamentalt problem. Och jag skulle säga det att när Lehman Brothers gick i konkurs så kunde jag inte låta bli att gå in och titta på deras hemsida. Och då stod det överst på hemsidan, för det hade inte kommit fram att de gick i konkurs. Då stod "The world most innovating firm". Och det hade de nog faktiskt rätt i. Och jag har försökt att bedriva en liten kampanj. Jag tror man måste ha en så stor respekt för finansiella sektorn att man ska ha någon form av FDA, va? Alltså någon Food and Drug Administration. Va? Det vill säga att man kan liksom inte skicka ut vad som helst där. Va? Alltså talar man med vissa åtminstone så där i finansiella sektorn och säger, ja men nu kommer en ny reglering, kanon, då hittar vi på ett sätt att gå runt det där. Därför det är the name of the game. Va? Du måste liksom gå runt för att kunna skapa ännu större avkastning. Va? Och så säger, ja men nu kan vi inte göra det här i bankvärlden. Ja, bra, då hoppar vi utanför bankvärlden. Va? Och så går vi in i fonder eller så har vi privat management eller fund management och så vidare. Så att jag tror vi har en bristande respekt helt enkelt för den finansiella sektorn. Och hade vi vederbörlig respekt för den, då tror jag att vi skulle vara mycket, mycket mer försiktiga med vad vi tillät att den hittade på alldeles på egen hand. Va? Och det kan man också dra, det var samma sak som hände på 30-talet. Det kom också nya instrument som ingen riktigt visste vad det var. Och det är oftast de här nya instrumenten som ingen vet vad det är, som ställer till det. Och det är först efter det har ställt till oerhörd skada som vi plötsligt kommer på, det där skulle vi nu inte ha haft överhuvudtaget. Va? Och det där gör vi gång på gång på gång. Och jag tycker slutsatsen av det borde vara vänd på beslutsgången. Ha liksom, så att säga, negativ reglering. Va? Det vill säga att du tillåter saker och ting. Du förbjuder inte saker.
Men det går ju lite grann tillbaks till det här uppdraget. Alltså hur definierar du uppdraget? Ja. Då agerar jag den finansiella sektorn nu här. Ja. Och tänker så här, men tänk vad innovativa vi har varit. Ja. Alltså det har varit fantastiskt. Alltså vi är ju otroligt duktiga ingenjörer. Vi kan liksom tänka ut saker som ingen kan fatta och vi kan tjäna pengar på det. Mm. Och det är helt otroligt. Och om du tänker om det enda signalen in i det systemet och säger att mitt uppdrag är egentligen inte, för det jag gör, det är att jag har fått uppdraget av er att ge högsta möjliga avkastning till minsta möjliga risk, eller hur? Mm. Och då gör jag det utifrån de premisserna jag har. Vare sig om det är innovation, att jag skapar produkter som ingen fattar och jag tjänar pengar och ni får avkastning. Sen att det smäller, att någon får ta priset för det, det är ju inte mitt uppdrag. Nej. Jag är bara ett företag, alltså det är ju samhället som finns där. Och det är därför det här, finansiella sektors uppdrag som sådan eller rollen i samhället är någonting som, så fort man börjar röra i det så inser man, men den är ju så stor som du säger. Man måste ju kanske titta på den utifrån den verkliga makten den har. Ja. Och förhålla sig till den, därför att börjar vi rucka liksom på ett ställe där så börjar hända saker. Men den här ni tog bägge upp det här med miljö och klimat och det här långsiktiga risktagandet. Och då kan man ju antingen lägga ett etiskt perspektiv och då tar man hänsyn till det här. Eller också gör man då någon slags affärsriskbedömning. Och det är klart att affärsriskbedömningen skulle vara ganska enkel att göra om vi hade fått ett globalt pris på kol. Om vi hade en koldioxidskatt eller ett handelssystem som pekade mot högre och högre priser på att använda fossila bränslen, ja, då skulle det här inte gå att komma runt. Va? Nu har vi inte det. Och då är frågan, hur skapar man internt inom sektorn? Är det vi som pensionssparare som ska ställa kraven? Eller hur? Ja, alltså det finns ju andra sätt. Vi behöver inte pris på koldioxid. Vi skulle kunna till exempel titta på exponeringen mot fossila bränslen i respektive fond eller respektive aktier. Till exempel att man skulle kunna få skattelättnader om man har fonder som har mindre än 50% exponering mot fossila bränslen. Alltså det finns ju sätt att räkna det här på. Vi är fantastiskt innovativa. Det går ju sätt att aktier som är liksom som är förnyelsebara, att man betalar mindre liksom på den vinsten man ska plocka ut eller ha andra typer av ekonomiska styrmedel som styr kapitalet åt ena hållet till den andra. Men det här är någonting som man har inte ens velat diskutera. Därför att man anser då om man skulle göra det i Sverige, det kan vi inte göra därför att det måste man göra globalt också. Annars så missgynnar vi naturligtvis spararna eller liksom deras förmåga att investera. Så det finns ju ekonomiska styrmedel. Vi behöver inte pris på koldioxid om vi vet pris på andra saker som vi kan relatera till. Men vi har inte velat leka med det här. Det är ju det här som är hela utmaningen. Det är att vi har stirrat oss blind på pris på koldioxid globalt. Och det är den som avgör. För att om priset på råolja går upp över 200, då faller alla våra kalkyler. Det finns ju inga prognoser som kommer att hålla. Så det är ju lite det här. Ja, sen så tror jag att det är väldigt viktigt att sortera ut vilken typ av fråga man egentligen handskas med. Alltså, vi gjorde ju då den här studien tidigare, då, en rätt tjock historia kring klimatfrågan. Va? Alltså, hur vidare den var möjlig att kombinera med tillväxt och så vidare. Och då är ju just finansiella sektorn är väldigt stark. Va? Och då kommer finansiella sektorn med en idé att hur ska vi hantera sånt här? Va? Jo, vi gör ett utsläppshandelssystem, va? Vilket är direkt rakt ner i finansiella sektorn. Va? Det är där vi ska lösa problemet. Va? Och så blir man lite konfunderad på, ja, men hur ska de, vet vi egentligen inte vad problemet är? Jo, och så tänker vi så här, vi måste få bilar, vi måste ställa om transportsektorn, vi ska ställa om energisektorn. Och då får vi såna här pseudofenomen, va? Som att köp koldioxidfri el, och så får vi det i Sverige utav alla länder. Va? Och då har vi nästan bara koldioxidfri el, va? Det kan man ju börja med att informera om. Va? Men man kan ändå köpa det nu. Va? Och det är ju bra, va? Därför då slipper man den där procenten som möjligtvis olja. Då, va? Och då undrar man lite så här, ja, men vadå? Det är ju kärnkraft och vattenkraft. Ska marknaden nu reagera på det här att ja, folk vill ha mycket mera kärnkraft i världen? Vad bra, då tar Vattenfall och bygger 10 kärnkraftverk i Tyskland till. Och där tror jag redan folk börjar fatta, nej, det vet inte fan, funkar det verkligen så där, va? Och anledningen är ju helt enkelt, nej, det gör ju inte det, va? Och det där kan jag tycka att det där har man sorterat ut väldigt, väldigt dåligt. Marknadsmekanismer är alldeles fantastiska mekanismer i vissa sammanhang, va? Alltså jag har en sån här liksom maskin, man stoppar in kaffe i palett och så blir den varm på en sekund och så kommer det ner liksom en espresso som faktiskt är hyggligt god, va? Och det är så här, det är teknik så det bara dånar om det och det är konsument- och marknadsanpassat, va?
Men om man ska ställa om ett energisystem så har inte marknadsmekanismerna med saken att göra. Va? Därför det är faktiskt totalt genomreglerat i alla länder. Va? Och det här kan jag känna är, och det är lite med finansiella sektorn, vi luras att tro att det är vissa former utav mekanismer och annat som ska in för att lösa den här problematiken. När vi egentligen vet relativt väl vad som faktiskt måste göras. Och då har man glömt bort att det är precis det marknaden ska svara. Och svara då marknaden och Sashas kompisar att vi ska strunta i klimatfrågan. Va? Därför de har beslutat sig för det. Ja, då säger vi ändå, nej men det vill vi inte. Så marknaden är helt ointressant. Vi vill ju inte följa marknaden, va? Utan vi vill ju faktiskt minska koldioxiden. Och då är det snarare en teknisk fråga än en marknadsfråga. Och det här tycker jag känns... Ja, och där tror jag finansiella sektorn... Men Sasha, du antydde att det inte var så mycket efterfrågan från marknaden när det gäller den här långsiktiga risken. Nej. Och jag ska ge ett exempel då. Jag talade inför en grupp av placerare för några månader sedan. Det är de som håller på med hållbara investeringar, SWIF eller något sånt där heter det. Och då bad de mig om några råd i sin roll som placerare. Och jag sa, ett råd var då, jag går bort från fossila aktier. Om ni ska vara i energisektorn, satsa på det förnybara. Och alla nickade, men så var det en kille som räckte upp handen och så sa han, alltså att om jag hade gjort det nu och inte haft Lundin Oil i min portfölj det senaste halvåret, då tror jag hade fått sparken. Eller i vart fall hade jag fått väsentligt mycket lägre lön. Därför jag belönas på hur det har gått de sista 3-6 månaderna. Mm. Och då är frågan, kan man göra någonting åt det, återigen som konsument? Eller kan man göra någonting åt det som politiker? Ja, men det vi går tillbaka, alltså jag bollar tillbaka den här frågan lite grann. Och det kan vi diskutera i publiken. Jag bara bollar tillbaka frågan till kapitalägarna. Alltså ni har ju definierat mitt uppdrag, eller hur? Alltså det är ingen som står, det är inga långa köer utanför Nordea för att jag jobbar med ansvarsfulla investeringar och vill integrera det här. Jag har inte fått 2 miljoner nya kunder i Sverige eller internationellt för att vi vill verkligen göra det här på riktigt. Så ett svar på din fråga är så här, nej, kapitalägarna är inte, alltså så vitt jag förstår, antingen A, inte förstått liksom att den finansiella sektorn kan göra någonting. 2, inte beredda och anser kanske någonstans att man ska betala pris för det här. Och det konstiga är att de handlar med alla andra som inte tar ansvar och inte ställer några frågor. Vilket är ganska roligt. För där ställer man inga frågor överhuvudtaget. Det är att era pengar som investeras i allt från gruvorna i Kongo där det jobbar 4-åriga barn i 300 meters gruvor till liksom andra platser i världen. Det spelar ingen roll. Men börjar man prata ansvarsfulla investeringar, då tänker folk att ja, det kostar nog lite mer. Det är ju väldigt intressant. Det gör det inte. Och det är den här diskussionen som jag tycker man inte har. Definiera uppdraget åt oss. Alltså, bollen är hos er. Men det som händer hela tiden det är att uppdraget definieras av högsta möjliga avkastning, minsta möjliga risk. Risken får ni definiera. För den vill vi inte ta. Och då definierar vi risken på det sättet. Sandro? Jag måste bara ge en liten kommentar till det här. Det är ju helt riktigt, va? Det är ju kunderna som är väldigt viktiga. Men samtidigt så får man inte glömma det. Harald Howe, en professor i Schweiz, konstaterade att de här räddningspaketen utav den finansiella sektorn är i praktiken en omvänd förmögenhetsskatt. Va? Det vill säga att man tar från skattekollektivet och så ger man till då de rika. Va? Och hur kan man påstå det? Jo, därför att kunderna till finansiell sektor, det speglar ju då den här förändrade inkomstfördelningen. Va? Där de förmögnaste har blivit extremt mycket mer förmögna. De ägs till 5% utav de rikaste hushållen. Äger 75% av alla finansiella inkomster och tillgångar. Och då måste man ju inse, ja det är ju det, de är ju de stora kunderna, va? Och de har inte den här uppfattningen. Alltså de betalar till och med väldigt mycket pengar för att bedriva lobbyingverksamhet för en annan uppfattning. Så då är det politik? Ja, alltså jag tror att det är likadant. Jag kommer ihåg när jag var, då var jag nog LO-ekonomen och liknande. Jag var och träffade ett gäng bankinvesterare, va? Och då var det IT-kraschen och då skulle jag säga det. Turde jag dra ner brallorna på dem och säga nej, här måste ni fatta, det här funkar inte. Och så hade jag massa data med. Och så tänkte jag att de skulle säga nej, det här funkar visst. IT-sektorn, den kommer växa all evighet med 100% varje år. Och då bara garvade de så här, vi vet. Och så, vadå, hur vet ni? Vadå, ni kan ju inte köpa, ni köper ju de här. Ja, jag vet. Och då var det faktiskt, hur funkar den finansiering? Och för mig var det en uppenbarelse kan jag säga. Hur funkar? Jo, de är precis som alla andra, va? Det vill säga, de riskminimerar. Det hade hoppat av 2 fondchefer, eller fått sparken 2 fondchefer, därför de har hoppat av IT-tåget.
Och det klarade de ett kvartal. Och du kan inte, om man gick in och köpte såna här IT-bolag på Block som det hette, va? Direkta börsintroduktioner och så vidare. Det fanns ju inte någonting som var i närheten av de värdestegringarna. Och skulle du överleva som fondchef, då var det bara att köpa dem. Va? De trodde inte en sekund på att det där. Utan det var till och med en som var den elaka utav dem. Han sa, ja, nu är det last suckers race. Och så här, vad betyder det? Jo, man ska kolla på demografin. När pensionärerna börjar köpa, då vet man, då är man väldigt nära smällen. Och det hade han då upptäckt nu, att pensionärerna hade börjat kliva in på IT-sektorn. Och alla betedde sig rationellt. Va? De hade sin mikrorationalitet. Jag kan inte sluta med det här, därför då får jag sparken. Vi kommer alla krascha in i väggen. Då kanske 3 får sparken och 7 får bara jobbet. Jag kanske får... Det är den typen av mikrorationalitet som är direkt skadlig för makrorationaliteten och samhället. Det är det vi måste börja förstå. Vi måste börja förstå de här killarna mycket, mycket bättre vad de har för förutsättningar att arbeta. Och det har vi inte brytt oss om. Så det är psykologi också. Det blir svårare och svårare. Nu kommer första frågan här. Ja. Och så smäller. Jag skulle vilja fråga Sascha, du talar om förutsättningar för att arbeta inom den finansiella sektorn som vinstmaximering och riskminimering. Men jag tror att de flesta investerare också har en längre spann än kvartalsekonomierna. Även om vi också har så kallade robotar på börsen som gör att det kanske utraderas vissa saker. Men jag tror inte att det har kunnat undgå någon inom finanssektorn att generellt vill man komma bort från den här snabba kvartalsekonomierna som ger enorma incitament till i finanssektorn att just spekulera med till exempel pensionspengar så som man har gjort. Medan det finns då starka krafter i de underliggande bolagen, inte alla men några och fler med tiden, att satsa på hållbar utveckling, vad det nu betyder i varje företags sammanhang. Ja, det finns vad är kommentarer? Det finns ju det som du, alltså det finns ju framförallt skulle jag vilja säga, i Sverige finns det en rad institutionella placerare som är intresserade av långsikt och även privatpersoner som är det, och det har blivit fler, alltså det har blivit mer frågor, men jag skulle inte vilja säga att det har blivit någon storm direkt av någon slag senaste 12-15 åren. Det som är intressant, du pratar om kvartalskapitalismen, ja, vi kan ju lagstadga att vi inte släpper ut några kvartalsrapporter imorgon. Att vi, alltså politikerna kan ju driva liksom den frågan och säga vi vill ha långsiktighet, vi vill inte överhuvudtaget ha den informationen, det är helt ointressant. Vi är här, vi vill ha 3-årsrapporter, vi vill se hur det växer över 3 år. Och då kommer vi till den här frågan, okej, men det är ju ett samspel mellan oss, för det som finansiella sektorn säger att vi är bara en spegel av alla förväntningar. Och vi faciliterar, vi är bara agenten, vi bara faciliterar vad är det marknaden är ute efter, vi tar inte någon aktiv, vi bara liksom speglar det här. Och det vi diskuterar här idag, det är att man inte ska betrakta den som en spegel, utan att den har en väldigt viktig roll att spela. Att den rollen måste kanske omdefinieras lite grann. Så var det du. Tackar. Jag heter Åke Rönnqvist, håller på ekonomi hela mitt liv. Men jag har på med ekonomi hela mitt liv på olika sätt. Bland annat sustainable economy. Vad som gäller här, tror jag, när det gäller finanser som är lite elak kanske. Jag tror den lever på en sak, pengar. Och vad gör man får den göra på ett sätt som vill? Det ger de chansen att mera pengar. På ett bättre sätt att förstöra världen, vilket nu är på väg att ske på många olika sätt. Så vi inte behöver gå in på den här diskussionen. Och vad man ska göra, vad man får göra då är att se efter miljökostnaden ska synas som en riktig allvarlig stor kostnad. Och det är på väg sånt som ni alla vet. Det med koldioxidskatten är steg på vägen, det är inte det enda som är möjligt. Det finns mer man kan göra på den sättet. Jag tror det som ger oss en chans här är att man talar om för finansvärlden. Det här är bra för oss som finansvärld att vara bra på miljön, för det tjänar vi pengar på. Det är chansen. Så tjänar man inte pengar, man blir man inte om det helst övertygad om. Och det är vad vi får göra. Tack. Ja, men samtidigt vet vi ju att det här att få till avgifts- eller skattenivåer på internationell nivå är fasligt svårt. Och det tror jag är, i vart fall när det gäller klimatförändringen, det är ju då en av orsakerna till att man kan negligera inom finanssektorn.
de här tänkbara kostnaderna som ett klimatavtal skulle innebära eller en klimatskatt. Därför man tror helt enkelt inte att det kommer att inträffa. Nej, och man vill ju framförallt rationalisera ut det. Alltså, effektiv resursallokering. Jag allokerar det till er. Ni är skattebetalare. Ni får ta smällen. Om 10 år, 15 år, 20 år. För det är det som är min uppgift, är att minimera risken för min investering. Och jag outsourcar den. Jag lägger den ut egentligen på skattebetalare som i sin tur också mina kunder. Så att jag menar, å ena sidan handen får ni, den andra handen förlorar ni. Så funkar det. Hejsan, Jakob Kenning heter jag. Jag har jobbat många år i finansbranschen just med etik och hållbarhetsfrågor och har lämnat branschen nu för att börja jobba på Sveriges konsumenter. För att min erfarenhet är att det är helt nödvändigt att involvera konsumenter i påtryckningsarbetet. För att idag finns det inga incitament för branschen att agera ansvarsfullt. Det finns inget värde för deras kunder. Man kan inte visa värdet och då är det ingen som vill satsa på det här och det är ingen som bryr sig om att vara sist, för deras kunder kan inte se några skillnader. Och enligt Sveriges konsumenters undersökningar så vill de flesta svenskar spara på ett ansvarsfullt och hållbart sätt. Problemet är att de kan inte bedöma hur deras pengar förvaltas och det gör att branschen inte har några som helst incitament att satsa på de här frågorna. Och då har jag en liten glad nyhet eventuellt för branschen, därför att vi har dragit igång ett projekt som heter Fundwatch som handlar om att ranka och ge konsumenter enkla indikatorer och vägledande information till vilka fonder fondförvaltare är mest ansvarstagande. För att det gäller alla fonder de har. Det gäller bara alla fonder, inte etiska fonder. Jättebra. Och där på så sätt kan man premiera ett ansvarsfullt agerande som möjligtvis... Nu visar forskningen, det mesta talar för att det inte kostar att vara ansvarstagande. Men även om du skulle göra det så finns det ett värde i att vara ansvarstagande om ens kunder kan uppfatta det värdet. Yes. Och det vill vi skapa en publik tävlingsplattform i form av ett webbverktyg där man kan liksom låta branschen tävla med varandra om att visa upp det mest ambitiösa hållbarhetsarbetet. Och i den här veckan så kommer vi släppa en första ranking av Sveriges 15 största banker och pensionsfonder som är ett första initiativ, den är inte heltäckande och visar inte etik och hållbarhet ur alla perspektiv. Men det är en första start och sätter någon sorts agendan eller ändra spelreglerna. Så varsågod och tävla, vi mäter er. Och en fråga på det till Sascha, hur skulle det påverka era incitament att satsa på mer ansvarsfulla investeringar och styrning av företag? Om jag säger så här, för vilken bank som helst, ponera att det här skulle hända. För vilken bank som helst i Sverige eller i Norden, om de har 100 kunder utanför sitt kontor som klagar över en sak, kallas det för folkstorm. Okej? Okay? 100 kunder kan förändra ganska mycket. Så att jag tror att det här sättet att jobba på, det som ni driver i, det låter ju helt fantastiskt. Det är ju jättebra. Så nu har du fått Nordea på kroken här. Mitt namn Keri. Jag undrar om penninghanteringen blir mer och mer abstrakt. Allt utspelas på en datorskärm, mer eller mindre. Jag undrar om, vore inte dags att skilja åt lokal och global ekonomi? För att det är ganska mycket som står på spel. Nationalismen, högerextremismen, protektionismen lurar i hörnet. Och ja, som jag sa, vore inte dags att skilja åt lokal och global ekonomi? En av arkitekterna bakom euron, Bernard Lietar, han var riksbankschef i Belgien på 90-talet. Han har skrivit en bok nyligen om money and sustainability. Och ett av förslagen är att man inte skulle ha så få valutor. Alltså där går han då i andra vägen än Keynes. Han säger att penningsystemet måste vara mer resilient och det får man om man inte är så beroende av bara en valuta, utan man kan tänka sig lokala, regionala valutor. Det är väl lite grann samma tanke du är inne på där. Har ni någon kommentar? Ja, alltså Keynes tror jag är det med banker. Det var ju liksom att ersätta dollarn som reservvaluta eller att ha någonting. Men sen, det var ju, alltså det stora problemet vi har nu i Europa, det är ju frånvaron av valutor. Men de kan ju vara relaterade till en bank om man hade haft någon, så att säga. Och nu har vi ju särskilda dragningsrätter på IMF som börjar närma sig någon form av banker faktiskt. Men jag tror att
Det är väldigt svårt. Jag tolkar det som att du ville separera det lokala från det internationella. Och jag tror det är svårt. Alltså. Jag tror ekonomierna sitter ihop. Va? Och det jag tror man måste tänka på, det är mera just den här frågan som, alltså, hur fungerar våra institutioner, och där jag då ser finansiella sektorn som en institution. Och jag tycker att vi har för lite respekt för vad den kan skapa. Och jag tror också då att man måste tänka väldigt mycket på anpassningsmekanismerna, och här har ju uppenbarligen EU varit lite oförsiktig, därför att har du, som du nämnde, Grekland här eller Spanien och så vidare, de hade haft en helt annorlunda situation än om de hade haft en egen valuta, va? Så att när vi gör systemet mera stelt internationellt, då tvingar vi fram alla anpassningar lokalt. Och det är det vi nu ser i Grekland och Spanien med 25% arbetslöshet. Därför det är en anpassning. Det är en så kallad intern devalvering de ägnar sig åt nu. Och därför måste vi nog fundera väldigt mycket däremot, hur ser kopplingen ut emellan, så att säga, det internationella, det regionala, det nationella. Och hur skapar vi bra, flexibla mekanismer däremellan. Och hittills har vi ju gått åt andra hållet, att allting ska vara så stelt som möjligt, därför det ska vara en tvångströja på oss. Och jag skulle säga att, och då var ju faktiskt hypotesen den, att får vi en tillräckligt tajt tvångströja så kommer vi sluta göra misstag. Och vi kan väl säga att den hypotesen har ju lite fallit, va? Utan mänskligheten fortsätter att göra ordentligt med misstag, men med tvångströjan så blir det mycket svårare att få Guds förlåtelse för dem, kan man väl säga. Jag kommer längre bak så småningom. Hej, Agneta heter jag. Jag skulle vilja prata med en av de fundamentala mekanismerna i finansmarknaden, som är just räntorna. Och om man tittar på och räntemarginaler och just hur man prissätter risk. Och risken borde ju finnas då i de här räntemarginalerna. Och skuldkrisen som den var en direkt konsekvens av att man katastrofalt missberäknade riskerna. Så när man lånade ut så lånade man ut till alldeles för låga räntor för den risken av att folk inte skulle kunna betala tillbaka. Och det är detta fortsätter man med. Man lånar ut till stater på 5% på 10 år. Och det är inte, man har ju liksom den här fundamentala mekanismen av att prissätta risk, och risk för att man inte kan betala tillbaka i räntorna. Är väl, och hade man hade finans institutionerna följt sina egna regler, så hade inte de överlevt skuldkrisen. Så detta fundamentala misstag borde egentligen ha gjort att de alla gick under. Men man har inte gjort något åt det, utan man har ju fortsatt pressa räntorna ner och fortsatt med den här kreditexpansionen. Får jag lägga på en fråga där till Sandro framförallt? Du talade om en väldigt stor inkomstomfördelning. Mm. Och det här gör ju då att det kommer att bli en de som lånar är i första hand i dagens läge, de är väldigt mycket tillgångar redan och de konsumerar inte, så du får en snedbalans där också. Ja, om man ska börja med räntorna, så jag vet inte om du vill ta det där med riskhanteringen. Ja, vi har outsourcat den. Ja, bra. Men det man har gjort tidigare, men jag förstår vad du frågar efter, och varför är det så fortfarande så att man fortsätter? Alltså antar att det finns en marginalmodell i grunden som funkar väldigt bra för bankerna, och att man fortsätter egentligen på samma sätt. Jag är inte liksom, den delen av verksamheten är inte det jag jobbar med. Men det är bara utifrån ett risk, liksom, beräkningsperspektivet. Du frågar efter varför har man inte räknat på den risken. Det har man ju säkert gjort, men man har också sett till att man inte sitter på den själv. Och sen blir det dominoeffekten. Liksom. Och det är ungefär, ja, det är så mycket svar du får av mig. Finanskrisen var ju en enda stor missbedömning utav risk. Och inte, får man väl också säga, inte faktiskt utav bara bankerna, utan även ratinginstituten gjorde ju enorma misstag när det gäller att bedöma risker. Och det vi ser nu, det är ju helt enkelt att man vågar inte låta risken komma in. Alltså alla vet ju hur spanska banker mår egentligen. Alltså de är ju konkursmässiga, va? Och det är ingen, idag, jag skulle säga att idag vet ingen någonting när det gäller prissättningen på den finansiella sektorn, va? Jag tror jag hörde Börje Ekholm, sa han till och med, en person då relativt centralt i svensk näringsliv, sa någonting i stil med att nu, vi ser ju fallande efterfråga och rimligtvis kommer det leda till fallande vinstmarginaler, men börsen går upp. Så här, varför det? Vi fick kvantitativ is liksom i Europa, va?
Alltså det är bara manipulationer utav alla prisrelationer. Va? Det är liksom, det är när någonting politiskt idag händer. Det vill säga att om inte ECB till exempel pumpade ut de här 2 gånger 1 000 miljarder, vilket man gjorde, va? Det är rätt mycket pengar faktiskt. Euro, precis. Som man pumpade ut då. Va? Och det var ju för att inte de här misstagen man har gjort skulle lösas ut. Va? Och det är ju därför att skulle vi plötsligt få in nu vettiga priser i systemet, då skulle ju systemet gå in i chock. Va? Och det vågar ingen göra nu. Va? Och det är därför sitter man och manipulerar priserna rätt ohejdat. Och jag tror att förhoppningen, vilket jag tror är felaktig dock, att vi ska muddle through så att säga, att vi får någon konvergens av verklighet och risk. Ja, och då håller vi bara på med det här tillräckligt länge, så kommer de här riskproblem, ja, spes ut, och så får vi vettiga priser och vettiga riskbedömningar. Jag tror det är en fullständigt livsfarlig strategi. Därför att det vi ser nu, det som var en andra fråga med inkomstfördelningen. Tittar vi på hur vi studsade upp ekonomierna efter 30-talet, då såg vi ju det genom kraftigt faktiskt ökade skatter på de med högsta inkomsterna. Och de skatterna flyttades över till hushållen som upprätthöll konsumtionen. Och då kunde man helt enkelt få igång en tillväxt, och då krympte så att säga skulderna i takt med att tillväxten steg. Va? Nu försöker vi istället svälta oss in i skulderna. Så nu krymper ekonomierna, vilket faktiskt bara betyder att allt annat lika så stiger bara skulderna nu. Och då kommer det här, vad går de här 1 000 miljarderna euro gånger 2 någonstans? Ja, de går bara till finansiella sektorn. Det sipprar inte ner till några kylskåpsköpare, och då får man ingen tillväxt. Men du får de här finansiella effekterna, det vill säga att du får lägre räntor på obligationerna, så staterna blir lite gladare, du får bättre utveckling på börsen och så vidare. Så alla tillgångspriser, va? Fastigheterna hålls lite under armarna och så här. Men det leder inte till att folk köper kylskåp. Va? Så att vi håller på med en väldigt avancerad skyffla runt pengarlek just nu. Och jag tror, det köper jag om man tänker att jag gör det här därför att jag ska köpa mig tid. Så nu får jag 6 månader av lugn och ro om jag pumpar ut de här pengarna. Och så gör jag de riktiga lösningarna. Men det vi har gjort är istället muddle through. Va? Och än så länge skulle jag säga att det finns inga riktiga lösningar där ute. Så att IMF börjar prata om riktiga lösningar. Vilket annars gör att de blir spagat. Va? De säger att den grekiska politiken är helt misslyckad. Samtidigt åker de direkt ner efter mötet till Grekland och genomför det de själva anser är misslyckad politik. Va? Så att politik är knepigt. Mm. Jag kan tillägga. Christian Skånberg från TCO. 2 frågor. Bägge nämnde demografin. Och någonstans är det ju då så att med ökat antal äldre så ska de då faktiskt dels via AP-fonder och sånt där, men också via sin egna sparande. Det är en del av finanssektorns upplåsning är just att man inte lever ur mat ur mun när man liksom är bara behöver jobba medan man är 20 och 60. Så resten ska man liksom finansiera genom ett annat sätt. Så att det är en del av finanssektorns tillväxt faktiskt. Det är också så någonstans att det som är viktigt för en sen när man ska bli finansierad på det sättet är ju att det finns någon produktion som kan producera mat. Och de investeringar som vi gör nu leder ju till massa andra konstigheter. Medan det som kanske är viktigt för oss, så AP-fondernas pengar till exempel, kanske skulle gå ut verkligen det som ni efterlyste. Så samhällsviktiga investeringar som verkligen ger produktionskapacitet i framtiden. Det var den lilla frågan. Den stora frågan gäller, räcker det att man ändrar spelreglerna för finanssektorn? Någonstans, de följer ju priserna som finns på marknaden, så måste inte politikerna ge sig på de priserna egentligen, annars spelar det väl ingen roll vad finanssektorn gör. Får jag ställa fråga till dig, vem är marknaden? Mm. Alltså vem är marknaden? Du säger finansiella sektor följer det som händer på marknaden, men det är intressant att bara definiera vem är marknaden. Alltså det är ju för att om man ska gå i den definitions liksom hörna, då kan man ju konstatera att det är du och jag och liksom, vad är det, hur många miljarder är vi? Det är vi som är marknaden och vi som äger kapitalet och pratar om pensionspengarna. Hur ska man göra att man, ja men det är ju lite grann att omdefiniera kanske liksom pensionssystemets kanske både utformning. Vi måste tänka lite grann. Vi som är födda på 70-talet och de som är födda på 80- och 90-talet kommer inte till närmelsevis leva så gott på sin pension när de går i pension. Som till exempel de som är födda på 40-talet eller de som är födda på 50-talet. Och vi vet det redan idag, men vad är det vi kan göra åt det? Ja, men vi kan försöka att förändra och påverka det här systemet. Och det är den diskussionen, vad jag har förstått i Sverige, som har börjat liksom komma in i den här pensionsdiskussionen lite på olika sätt. Men utforma investeringsunderlaget eller vad man ska investera i, det är en riktigt stor fråga.
Ja, alltså det där är så. Jag var på pensionsdagarna här om året och höll något anförande. Och jag blir nästan trött på att vi alltid hamnar i finansiella sektorn eller demografifrågan faktiskt. Därför det är alltid de offentliga liksom, utgifterna, det vill säga att vi konsumerar nästan all vår sjukvård de tre sista åren i livet, faktiskt oavsett när vi dör. Och det är inte så konstigt kanske. Vi blir sjukare och så har vi en sjukdomsförlopp och så vidare. Sen har vi äldreomsorgen och så vidare, va? Och vi får sämre investeringar och vi får sämre skattekraft. Och då kollapsar naturligtvis de offentliga finanserna. Och SKL har räknat ut att det var 13 kronor tror jag, på kommunalskatten och sånt där. Vi var tvungna att höja för att täcka underskotten. Va? Men just den frågan skulle jag faktiskt vilja hänföra. Där handlar det om helt andra saker. Det handlar ju om att faktiskt se till att förbättra talet mellan de som är i arbete och utanför arbete. Det handlar om, alltså, ska vi ha i Europa 25 miljoner arbetslösa när vi i hela Europa har ungefär samma demografieffekt? Va? Naturligtvis inte. Va? Ska vi ha så många utlandsfödda som inte arbetar? Nej, naturligtvis inte. Och så vidare och så vidare. Så att det är faktiskt den enda lösningen på det problemet. Sen om man tar det via finansiell sektor eller om man tar det via skatten eller om man privatiserar vissa åtgärder. Alla de frågorna handlar faktiskt bara om att fördela bördorna på ett väldigt tydligt sätt. Va? Och det skulle jag nog säga, just när det gäller demografifrågan, då skulle man vilja säga, hur bidrar finansiella sektorn till att få fler yrkesverksamma i arbete? Just nu är ju inte bidraget alldeles lysande. Jag menar, efter finanskrisen här så har vi ju fått rätt allvarliga realekonomiska effekter. Va? Så att det är mer där jag skulle säga att vi måste få finansiella sektorn att anta den utmaningen. De måste bidra till den fulla sysselsättningen på ett konstruktivt sätt. Va? Och det har i högsta grad med demografifrågan att göra. Ja, det är ju sant. Men då kan man ju gå tillbaka. Då säger den finansiella sektorn tillbaka nu till pensionssystemet. Och det är du som är pensionsmottagare då. Jag menar du vad vill du av oss? Vill du att vi ska liksom leverera en bra avkastning på pensionen under den här tiden då du har investerat och sen ska du plocka ut? Vilket innebär att vi kommer att investera kanske 80% utanför Sverige. Vilket i sin tur kan leda att det blir mindre tillväxt här. Det vill säga mindre antal människor som jobbar som kan sen betala din pension. Men det spelar egentligen inte så stor roll just nu. Så att du behöver inte tänka på det nu, det blir ju sen. Så att det är ungefär så det är. Och då, alltså, jag återkommer hela tiden till det här med uppdraget. Jag tycker det är otroligt väsentlig och viktig fråga. För att någonstans så måste vi får inte ta saker givet att de är som de alltid har varit. Vi har ju faktiskt rätt att ifrågasätta dem. Och rätt att förändra dem. Ett sätt är konsumtionsmakt. Ett sätt är politiska medel. Sen har vi finansiella sektors egen vilja. Vi är ju delar av samhället. Jag vill jobba för en bank som tar samhällsansvar, som bygger ett samhälle. Jag vill inte jobba för en bank som förstör utsikterna. Både för att liksom bygga ett långsiktigt hållbart samhälle. Så att det innebär liksom att det finns ju, man kan ju göra det här på flera olika fronter. Men jag tror att det är grundläggande, och då går vi tillbaka till den personliga, kanske ibland jobbiga grejen. Liksom inte det här handlar inte så mycket om vilka vi är, utan det handlar om vilka vi vill vara. Och det är en jätteskillnad, för att någonstans så måste vi möta den här Gollum i oss. Den här giriga typen som säger sig, jag vill ju ha min avkastning, någon annan får ta ansvar. Varför ska jag ta det? Så jag tycker att det här, jag bollar det tillbaka. Jag säger så här, men ge mig uppdraget. Okay. Jag måste bara få säga en grej eller pensionerna faktiskt. Norman, vår kära finansmarknadsminister, har hittat på något som kallas för Normanbeloppet. Och det visar då bland annat då hur mycket avgifter man betalar in på sina pensionsinbetalningar till den finansiella sektorn. De här pengarna han förvaltar. Och gissa hur mycket splitten är. Ni betalar in pengar. Hur mycket får banken, hur mycket får ni? Alla vet ju att man pröjsar 1,5% eller 1%. Men vad blir det egentligen? 50-50 är splitten mellan dig och banken för att du sätter in pengar där. Ja, det är ganska rättvist. Så att det är också en grej man kanske, om folk verkligen kände till det, att splitten är, och då är splitten 50-50 bara fram till pensionsdagen. Om du sen lägger på där, för pengarna tar inte slut, du maximerar ju ditt kapital. Så de fortsätter ju att ta ut förvaltningsavgift. Och räknar man ut till du dör då och de förvaltningsavgifter har betalat på ditt pensionskapital, då kan jag säga att då tar faktiskt finansiella sektorn lejonparten utav alla dina insättningar till pensionen. Skulle man kunna fundera lite på. Det beror ju på avkastningen lite grann. That was the bad news. What is the good news? Nu kommer nästa fråga här.
Ja, jag heter Annika von Scheele och jag är inte ekonom. Jag har jobbat med samhällsplanering. Och ni har lyckats provocera mig och säkert många fler genom att först tala om vad många som har god kunskap om de strukturella förhållandena i ett globalt perspektiv. Samtidigt som viktiga aktörer, både vanliga vardagskonsumenter och de centrala aktörerna, handlar tvärt emot sin egen kunskap. Alltså aktörsperspektivet eller aktörsrationaliteten stämmer inte med den globala rationaliteten. Och så kommer mannen här och säger att konsumentmakten tror vi på. Nu ska vi sätta upp er på en skampåle, va? Så ni får tävla. Ungefär som byggbranschens folk har fått göra, som för några år sedan sa att vi får bo i iglos eftersom staten lägger på oss energinormer. Nu är de fyra största som var argast, har ju naturligtvis slagit ut alla de små och är jätteduktiga. Och varför skulle den finansiella aktörerna har också några väldigt stora och väldigt många små. Och du som är stor raljerar mot oss, och det ska du göra som är lite små. Men hur får ni ihop rationaliteten mellan aktör och struktur så att vi jobbar konsistent, alltså att aktörerna, även de viktiga, jobbar i samma riktning som kunskapen om de globala strukturerna anvisar och som vi verbalt anpassar oss till eller påstår oss vilja följa. Den kunskapen på både vetenskaplig och praktisk nivå skulle jag vilja höra hur ni jobbar med för att få fram. Kan jag lägga på ytterligare ett par frågor, för vi börjar närma oss fem. Björn Lindbergsson heter jag. Vi hörde lite grann här om konsumentmakt. Det är ju ett sätt att närma sig det här. Det andra är ju politikermakt. Och som jag ser det så är ekonomin, det är ett hjälpmedel som ska stå till förfogande. Det gäller att hushålla med begränsade resurser. Och en liten grej på det är den finansiella biten. Så jag menar ju att på något sätt måste man sätta ner foten, bestämma vilket samhälle man vill ha och sen på vilket sätt ska samhället realiseras med de begränsade resurser vi har. Alla resurser. En kommentar, ska vi inte börja där? Och ni ska bli den lydiga tjänaren. Sandro är inte från en oberoende ekonom, vill säga. Det där var enkelt. Och Björn, du sa en liten grej. Jag tycker vi har kommit fram till att det inte är en liten grej det här med finansmarknaden. Nu tar vi en fråga till och sen får ni runda av. Alltså, Kjell heter jag. Det är väldigt mycket att säga här. Det här med åldersproblemet, det är väldigt lättlöst om vi har en produktivitetshöjning i hela samhället med 3% om året. Då kommer det inte vara några som helst problem med det här åldersproblemet. Sen så jag uppfattar att ni inte ser skillnaden mellan investeringar, spekulation och konsumtion. Vad finansmarknaden ägnar sig åt är ju kortsiktig spekulation och ingenting annat. Därför borde vi avskaffa finansmarknaden och införa en Glass-Steagall-lag förstås. Det är fullkomligt självklart. Och sen istället börja att investera för att bygga samhället för framtiden. Om vi inte höjer Sveriges produktivitet som nation så kan vi ju inte ha några pensionärer i framtiden, för de kommer ju inte att överleva då. För de ska ju försörjas av den här höga produktionen. Och det är så lösningen måste se ut. Och för att göra det så kan man ju inte tro att människor är begränsade som den här miljörörelsen tror. Vi måste bygga med på modern teknik, högre energitäthet och effektivare produktion för hela världen. Ja, det var någonting att bita i. Varsågod. Ja, aktör- och struktörsperspektiv. Som jag förstår din fråga så håller jag helt med dig. Det är alltså, vi har både så att säga en mesorationalitet, en mikrorationalitet som inte fungerar med den makrorationalitet som vi faktiskt vet finns. Alltså, inte minst när det gäller naturhushållningen. Det är ingen som ifrågasätter att vi inte har en konsumtions- och produktionsmönster som inte är hållbart. Men du annars ser inte heller någon på aktörsnivå som gör någonting åt det, va? Och det kan man ju då uppfatta som motsägelsefullt, va? Vi vet att vi är på väg in i väggen 180 km i timmen, men vi bryr oss inte om att trampa på gasen därför föraren har inte bestämt sig för att han tycker det är viktigt, va? Och det,
Och jag skulle säga att det här är en konsekvens av det paradigm som vi har haft. Va? Alltså, det har ju varit ett väldigt atomiserat individuellt marknadsparadigm. Va? Alltså, det vill säga att marknaden är den osynliga handeln och de löser alltid alla de här problemen. Och då får du att aktörerna hamnar, som jag då skulle säga, i väldigt konstig mikrorationalitet. De vet till och med själva på finansiella sektorn, ibland då i varje fall, att de beter sig väldigt konstigt utifrån så att säga, vad folk skulle tycka var normalt. De köper saker som de inte alls tror på och så vidare. Va? Men de hamnar i sin rationell. Jag skulle säga att det är en av de absolut viktigaste framtidsfrågorna är att bättre förstå varför den här diskrepansen finns. Och jag tror inte att det är en olyckshändelse, utan jag tror att det är en gammal hedlig makt. Det var också en sån fråga man sa förut, att genom marknaden nu så försvinner makt. Jag tror makt är en grundstruktur. Va? Den är snarast på atomnivå. Va? Den går liksom inte att utplåna, utan den omfördelar sig. Och idag vet vi till exempel när det gäller finansiell sektor och superpacksen i USA vilken enorm makt de har över inflytandet över politiken. Va? Och i USA, när jag träffade då Marshall Fund till exempel, va? Du var väl med då, när de säger ja, men klimat, alltså det går inte ens att nämna ordet. Du är död politiskt. Och så vidare. Va? Och det, liksom, så att vi har ett maktförhållande som gör att vi hamnar i de här väldigt skilda rationaliteterna på skilda nivåer. Och det tror jag vi måste på något sätt börja hantera lite. Ja, bara snabbt, lite kortare. Samma sak, fast lite kortare. Så länge jag får betalt per år. Ja. Så länge den vita, välbeställda medelklassen som är aktör inte har drabbats av dysfunktionella strukturer, så funkar det. Ja, det håller jag med om. Det är klokt. Förklara på vilket sätt du vill. Väldigt enkelt. När vi börjar ha brist på grejer, då kommer vi förändra. Nej. Jag jobbar inom finanssektorn. Ja. Vi är cyniker. Just det. Produktivitet. Ja, det är helt sant. Påståendet att vårt demografiproblem så att säga försvinner med 3% produktivitet är helt riktigt. Sen kan man ju säga konstatera då att det har vi ju inte haft sedan 60-talet. Så att det är lite svårare att kanske göra 3% produktivitet trendmässigt än att säga det. Va? Och det andra är ju det att som vi mäter produktivitet idag så konsumerar ju det fantastiskt mycket resurser. Alltså det bidrar ju inte till någon som helst hållbar ekologisk lösning. Va? Så att, miljöproblem. Ja, jag tror att de finns. Va? Så att produktivitet är lite knepigare på det sättet. Politik och konsument, ja, kort, i relation till det jag sa tidigare, som om man nu kallar för det, tycker jag är rätt bra, dysfunktionella systemeffekter som vi inte hanterar, där vi får olika rationaliteter på olika nivåer i samhället, för att uttrycka sig konstigt. Det är en produkt utav att politiken har tagit en massa felaktiga beslut de senaste 20-30 åren. Va? Och att jag tror också att man kan inte, jag har ju sett vår finansminister stå och vifta med någon sån här lapp hur mycket räntorna bankerna ger till sina bolån och säger nu ring din bank och sådär. Jag gjorde det. Det hjälpte inte kan jag säga. Konsumentmakt i all heder, jag tycker det är jätteviktigt. Det är ett väldigt starkt bidragande, liksom, kan vara en motor i det, va, och så vidare. Men det går inte att definiera bort politiken. Jag tror att det måste. Och då kommer ju ni tillbaka i en annan egenskap. Därför då kommer ni nämligen tillbaka som medborgare. Och det är kanske där man måste ta sig och fundera på hur hanterar man sina medborgerliga skyldigheter och plikter. Va? Men politikerna kanske framförallt, du säger ju att ja, politikerna har inte alltså de har ju framförallt inte tagit några beslut. Nej. Det är det handlar om. Och jag menar, egentligen så vissa av de här sakerna som vi pratar om idag, om vi pratar demografi, eller jag menar, det har ju vetat, det var ju känt för 25-30 år sedan. Och politiken vågar inte ta beslut därför att den är ju i sig utformad utifrån ett kortsiktigt valperspektiv. Och sen har vi marknaden, som någon som sa marknaden, de här alla som är på marknaden. De är också kortsiktiga, för att jag menar, det är ju ett samspel hela tiden. Och det partiet som går ut och säger så här, vi är inte intresserade, vi vill liksom vara långsiktiga. Då kommer de att få torska nästa valet, men de kanske vinner om 8 år. Alltså det är lite det här att ta ställning för någonting, och det är det som politikerna fortfarande upplever jag inte har gjort. Men
jag har ju varit verksam under vissa år av mitt liv som politiker, och jag måste ju säga att, jag har aldrig köpt det där resonemanget att man hela tiden primärt måste och skall flirta med den kortsiktiga väljaropinionen. Man, det är möjligt att man förlorar nästa val, men man vinner på lång sikt om man talar om hur det verkligen är. Och det är väl det som är problemet. Min vän Jörgen Randers, som var en av författarna till Limits to Growth för nu 40 år sedan, han kom ut med en ny bok i maj som heter 2052, där han blickar 40 år bakåt och 40 år framåt. Och han har en väldigt viktig konklusion. Han säger, vi står inför två väldigt stora utmaningar. Vi har ett politiskt system som är väldigt kortsiktigt, och vi har en marknad som är väldigt kortsiktig. Och kombinationen av det där, det är nästan en omöjlighet. Och det har ju belysts här, tycker jag, på ett väldigt bra sätt. Och jag vet inte om vi har blivit så mycket klokare när det gäller exakt hur vi ska bära oss åt. Men en sak är ju tydlig. Det är att vi som konsumenter faktiskt kan göra mer. Och den här synpunkten, jag är tillräckligt gammal för att komma ihåg Gösta Bohman som sa att det var folkstorm när han hade fått mer än 10 brev i en viss fråga. Det var visserligen på 70-talet. Men jag menar, tänk er själva att vi organiserade ett antal 100 människor som började bombardera de olika bankerna och finansbolagen med krav, synpunkter på det här området. Jag tror att det skulle ha effekt. Det måste naturligtvis göras något organiserat och strukturerat. Men sen tror jag Sandro har alldeles rätt också att det är väldigt mycket politik i det här. För hur mycket man än tror på konsumentmakt. Jag har jobbat med miljömärkning i 30 år och fortfarande är det ungefär 10-15% av medborgarna som bryr sig. Resten gör det inte. Har inte tid, vet inte vad det är och så vidare. Så det är likadant här, va? Vi kan inte lägga allt krav på individen. Utan vi ska kunna förutsätta att det som levereras i form av produkter och tjänster på marknaden är hållbart, är etiskt. Det bör kunna vara en förutsättning att man inte ska bli lurad. Och inte bara lurad som person utan som samhälle, tycker jag. Det var jag plockat upp, och jag tackar dig varmt. Eva, vad har du plockat upp? Ja, jag kan bara konstatera att det är så som vi också inledningsvis trodde, att vi har ett finanssystem som inte bidrar till en hållbar utveckling så som det ser ut idag. Och frågan är, ska vi ta lite arsenik till eller ska vi faktiskt försöka avstå och försöka bygga upp någonting som fungerar? Och i så fall, hur skulle det gå till? Det finns faktiskt ett antal förslag som inte har varit på tapeten här idag, men som vi hoppas kunna återkomma till i nästa seminarium, som då kommer att vara mer lösningsorienterat. Och då kommer antagligen de lösningarna av många uppfattas som ganska orealistiskt. Vi måste jobba inom det system vi har. Och ja, det, vi får väl se. Det blir i alla fall fler diskussioner om vad finns det för möjligheter att göra det här om vi, och att vi behöver göra det är ju alldeles uppenbart. Jag vill passa på att tacka särskilt Sascha som är en extern inbjuden här. Så det är du som får present. Du har högst lön. Ja. Tack för att du kom. Och så tackar jag också Sandro. Och ni är välkomna tillbaka. Och håll utkik efter också nu de seminarier som kommer. Jo, jag ska också tacka Vision som låter oss vara här. För det här är ju en förstudie och det är forskningspengar och sådär. Så vi har jättetacksamma för det. Tack. Ja, jättebra då.